Min tränarkarriär är 7 år lång. Jag började som tränare i Kölns farmalag. Sen har jag tränat i Köln i 5 år och 1 år i Ingolstadt. Jag har varit head coach här i Köln i 2 år i olika tidpunkter. Den största utmaningen tror jag som tränare är att få alla att dra åt samma håll och få alla att kämpa mot ett gemensamt mål. Träning är jätteviktigt. Jag menar, du måste ju träna regelmässigt och det är manskap som lag som tränar hårdast vinner oftast mest matcher. Man kan vinna mycket hockeymatcher bara på ren uthållighet och fitness. Min tid som spelare saknar inte mer. Det var jättekul att spela proffs i 17 år i olika länder, men nu är det tränarkarriären som gäller och jag tycker det är jättekul och jag trivs med det. Den största ändringen man går från tränare till spelare att du spenderar mycket, mycket mer tid som tränare i bakgrunden och arbetar och förbereder laget. Så att tiden man lägger ner är mycket mer som tränare. Jag provar att hålla mig i form så mycket som det går. Jag försöker springa 30-40 km i veckan i långlöpning bara för att hålla mig i form. Träning är mest jag i springning. Jag springer mest. I Sverige spelar jag i AIK i Stockholm och i Malmö. Jag började spela ishockey när jag var 6 år gammal. IFK Tumba, en liten klubb utanför Stockholm. Och sen vid 13 års ålder gick jag till AIK. Och sen så vid 17 år så spelade jag i AIKs A-lag. Ishockey är förmodligen den bästa sporten som finns. Den är snabb och det är en sport jag älskar. Jag vill tacka Hammer Sport för våra spinningcyklar och vårt löpband. Grejerna funkar jättebra. Vi använder dem dagligen. Ja, vår juniorverksamhet använder cyklarna så de är kanon. Tack!